Tjena. Jag är vuxen mannen, flockar 22. Gör min egna YouTube-kanal med Harak. Ja. Idag är onsdag. Vilket datum? Är det 16 februari idag? Ja. Mm. Och ett till. Men här på kvällen, här kvällen är det dålig kväll idag igen. Det är samma sak. Ja. Det kan inte gå. Just det. Just det gäller. Mm. Och vi kan inte vidare. Så är det. Mm. Och ett till. Om vi får. Vi vill. Om du vill så jättegärna få prenumerera på min YouTube-kanal. Det här är min egen kanal. Ni kan följa in mig då. Snälla. Ja, nu har jag 4 under 11 längre kvar. Just det. Vi måste vänta lite mer om flera prenumeranter kommer snart. Just det. Mm. Just det. Och flera timmar på oss. Lite. Det var som en tid och något. Mm. Nu sitter jag i soffan, läser på TV och åt macka och te lite och lite juice lite. Det är bara det. Ja. Det här stort är det inte bra kväll. Det är ett dåligt kväll idag. Ja. Jag var kräter hela tiden igen. Det är samma sak för igår. Det också. Ja. Det är samma sak jag skit idag igen. Ja, jag har TV-video. Det är ingen fara. Det ska jag spara er resten för er imorgon. Det här är mitt rum. Det också. Mm. Gå in på sökning till mig snäll. Sök på mig Timmys vlogg 2022. Ni kan så snäll med mig. Mm. Och ett till. Jag kan älska här min YouTube. Jättemycket som jag har läktat efter i år. Ja. Mm. Det är bra. Hur är det bra det? Ja. Imorgon. Jag har pratat med Kristina Edin. Vi kommer att göra. Vi kommer att göra tjata mycket om personal imorgon. Det kommer vi göra det om imorgon. Vi ska tjata ännu mer ifrån imorgon och på fredag ska vi göra. Bäcke två, ska vi tjata mycket då. Ja. På torsdag ska vi tjata jättemycket. Och fredag också
jättemycket tjatig. Fredag stort tjat jättemycket på fredag och på morgonen också. Ja, det är bara för personalen och jag. Kristina och jag, vi ska göra det jättemycket stort tjat mycket av media personal imorgon och från i på fredag också. Vi kommer att göra det om det. Fredag och torsdag ska vi göra jättestort tjata mycket då. Ja, det är bra. På min personal här. Från i gruppen stadigt bara. Ja. Det är inga pyjam. Det går bra. Men alltid var det stängt. Eller Kristina sa till mig. Det är bra. När jag var oss i min flickvän. Min frun. Ja. Alltid var det hennes rum. Kan vara så stängt då. Kristina Hirine sa det till mig. Ja, och nu måste Kristina och jag tjata jättemycket oss mycket. På torsdag och fredag ska vi göra en media tjata då. Det är bra. Ja. Det är en bra idé. Och Edith. Kom ihåg, lacka och hjärta till mig, snäll. Ja, jag på mig, Djurgården, nya Djurgårdens t-shirt här nu. Här måste ni få följa in mig på min YouTube, snäll. Jag älskar här min förhållande. Man och frun ring till mig. Ja. Mm. Men här ska jag på mig hela tiden. Ja. Mm. Det är bra. Så är det så. Ja. Nu ska jag göra jättemycket vlaker nu. Ja. Kan man säga då. Vlogge om tre vardag, måndag, tisdag till onsdag, inne på min titel, istället att jag skulle skriva upp det. Mm. Måndag så är det det var jättekul om på måndags på jobbet. Och tisdag så det var jättekul på Alla hjärtans kråke. Vi har sjungit det mycket låtarna och min fru har sjungit det också. Efter med låten det som jag var så små. Just det. Jag sjungde Halla Pelu med Danne Stråhet. Det är min bästa. Ja. Det är bara det. Nu blir det onsdag nu. Onsdag är riktigt bra. Min pappa sa att om det var jätteroligt för på träningen på tisdags. Hur var det? Mm.
Idag är jag släpla av lite idag. Just det. Det pappa sa att du kör åt lite för er lite pass i morgon på i träningen. På innan middagen. Just det. Jag bad det. Ja, då ska jag ringa med Kristina då när de vet om det. Ja. Mm. Det är bra. Och vi hörs då. Ja. Vi ses i nästa video på imorgon. På torsdag. Just det. Torsdag imorgon. Vi kommer att göra tjata mycket då. På imorgon. Imorgon kommer vi tjata mycket. Och på fredag också tjata mycket då. As mycket. Ja. Så, och ett till. Skriva jättesnällt ord. Skriv in kärleksdröm liv alla människor till mig. Just det. Ni kan skriva på lite jättemycket om mig. Och ett till. Skriva till mig om vad som heter dina YouTube namn snälla. Ja tack. Här måste ni göra det snälla. Fixa till mig. Ja. Vi hörs då. Och ett till. Tryck på tummen upp i nyaste video kommer på nu. Nu ska jag lägga ut på min hemsida idag nu. Ja, så. Jag älskar dig, baby Matilda. Förstår det allt om det. Ja, vi kommer att flera mera privata video. Vi ska göra det ändå. Mitt dröm alltid var stängt då. Alla de där personalen har tjatat. Då kan vi göra privata mera video då. Det är bra. Fem stycken och sex video. Det är bra. Så. Jag älskar er jättemycket. Stort kram för er. Puss.